Hej och välkommen till avsnitt 3 i Quick Start-guiden för Fotoski. I det här avsnittet så ska vi upprätta arrangemang. Vi ska se hur vi hanterar grupper, alltså inom skola och barnhage där det finns klasser och avdelningar. Vi ska se hur vi hanterar användningen av QR-koder och vi ska titta på olika metoder och få in kunduppgifter. Dels genom att kunderna själva registrerar sig in i systemet, men också hur man kan importera adresslistor. Så vi startar här med att börja upprätta ett arrangemang. Och det är borta i den svarta menyn här. Så har vi någonting som heter arrangemang. Så vi tar klickar på den och får en lista över sånt som redan ligger klart. Men går då bort till höger där det står upprätt nytt arrangemang. En grön liten meny där. Vi börjar med att namnge det här arrangemanget. Jag kallar det för Quick Start Demo till exempel. Och efter det så ska jag då bestämma vilken typ av arrangemang det här är. Eftersom vi koncentrerar oss på skola och barnhage här så väljer jag den som står förvalt här, skola eller klubb. Här finns andra typer av arrangemangstyper då som man kan välja, men vi får väl se på senare. Jag ska välja en prislista till det här arrangemanget och skola och barnhage passar bra. Här kan jag också då tala om vem som ska fotografera. Om man är många så kan det vara en idé. Och efter det så kan man då fylla i adressen på platsen man ska till. Där fotouppdraget ska genomföras. Och vilket språk som ska användas på det här arrangemanget. Lite längre ner här så kommer vi då till det som heter grupper. Och här har vi då möjlighet att skapa olika indelningar då. I form av klasser eller avdelningar. Så vi kallar den här första gruppen för grupp 1 till exempel. Och det här ska då äga rum i juni tänker jag. Den 21 till exempel. Klockan 9 som det står här. Då lägger vi till den så. Och jag vill att 2 dagar innan den 21 så ska registreringen till det här arrangemanget stoppas. Det kommer alltså att vara möjligt att registrera sig in på arrangemanget senare än 2 dagar innan arrangemanget ska äga rum. Alltså den 19 juni. Antal personer vet jag kanske inte i det här läget så jag låter bara det stå 0. Det här kommer att automatiskt fyllas på efterhand. Så jag är då klar med den grupp 1 och lägger då till nästa grupp som vi väl då kan kalla för grupp 2. Det här ska ske samma dag, ett par timmar senare, klockan 11 på det viset. Och 2 dagar innan stoppar registreringen, precis som på grupp 1. Så har vi här fått 2 grupper. Vi kan förresten döpa om de här till någonting lite roligare kanske. Vi kallar dem här för små troll. Och vi kallar den här gruppen för stor troll till exempel. Då var vi färdiga med avdelningen till vänster här. Då går vi bort till höger avdelning. Och här är då lite inställningar för arrangemanget. Överst står det mal. Där kan man alltså hämta en tidigare uppsätt så att säga, för det här för ett arrangemang. Så har man då gjort det här tidigare så kan man hämta de inställningarna så får man det på det här arrangemanget också. Men vi tittar nu på de här och jag kommer inte att gå igenom riktigt alla. Jag kommer gå igenom de som är relevant för att kunna snabbt komma igång och få till någonting som funkar helt okej. Att sända påminnelser är ju bra att systemet kan få göra, för då går det ut påminnelser om olika saker. Dels att man ska gå in och se på bilderna, om man inte har handlat inom en viss tid så kommer det gå ut en påminnelse att man ska gå in och kika. Det kommer att gå påminnelser ut i samband med att eventuella rabatter är på väg att gå ut och så vidare. Och här kommer just det med rabatter, alltså rabatt vid rask beställning. Det betyder att man kan ställa in här att en procentsats ska då gälla inom ett visst antal dagar. Till exempel 10% rabatt om man beställer inom 3 dagar. Här kommer vi till det som vi sysslade med i förra avsnittet, produktpacker. Och kryssa i den då, så ska jag då här kunna välja vilken eller vilka produktpacker som jag vill kunderna ska få kunna välja mellan i butiken. Så jag kryssar för ett par stycken eller ett par tre stycken här. De
Dirt 3 till exempel, så kommer de att dyka upp i butiken sen. Fotografipris, gebyr beställning, och de här hoppar vi över för tillfället, inte alltid helt relevanta vid den här typen av fotografering. Så även brukplanläggning, det här är alltså en, att man kan få sätta upp en onlinebokningskalender där man då kan upprätta olika tidsslottar där alltså personer kan gå in och boka sig själva. Retuschering av bilder efter beställning, här kan man, kryssar man i det så kommer beställningen att göra halt när den genomför och vänta på retuschering, och det är du som fotograf som bestämmer när ordern är färdig för att skicka vidare till beställning, och då går den då vidare till labbet. Har du inte kryssat i här så kommer löpande beställningar skickas till labbet automatiskt. Visa vattenmärke på förhandsvisningar, det är väl att rekommendera att man har ett vattenmärke på bilderna i butiken. Förhindra bildbeskärning får ni ta ställning till om ni vill att kunderna ska kunna zooma, alltså beskära bilderna i butiken när de lägger dem på olika produkter. Vill man inte att de ska göra om beskärning som ni har gjort, så kryssar ni där att förhindra bildbeskärning. Vi har det här som vi tittar på i förra avsnittet också med designmallar eller olika sätt med design, och då kan ni då här kryssa i här att ni vill att det ska användas designmallar, och ni här nere under produktgrafikmallar väljer då vilken typ av eller vilken mall som ni vill ska gälla för det här arrangemanget då. Här har jag valt en uppsättning som heter Default Design Set. Extra licensdata, här kan man få möjlighet att exkludera vissa val som föräldrarna i det här fallet då kan göra när de registrerar sig. Så klickar jag i den här så får jag lista på saker som jag då kan ta bort ifrån registreringsformuläret. Till exempel så vet jag att en del inte alltid är så glada i att fotografera vännerbilder. Om jag lägger den där så kommer den då inte att dyka upp på registreringsschemat sen. Det kommer alltså inte möjligt att kunna välja det. Man kan också här välja att lägga till egna fält. Det som står längst ner här, lägg till brukdefinierat. Det kan vara ifall ni har någon typ av unikt koncept som ni vill erbjuda dem att anmäla sig till, så kan ni då lägga till egna sådana här linjer man kan kryssa för. Och sist här nere då så kan man också ifall man vill använda den här uppsättningen med val så att säga på andra arrangemang, så kan man använda den här som en mall då. Så då har vi kommit igenom det, då trycker jag på upprätta arrangemang på det viset, och då hoppar vi över till nästa flik eller nästa fane. Vi ser först så var vi på den som heter uppsätt, och nu är vi då på det som heter deltagare. Och här ser vi då lite grann och kommer kunna följa så att säga det som har med kunderna och deltagarna att göra på det här eventet och i de här olika grupperna som det nu handlar om då på den här barnhagen. Här har vi småtrollen och här har vi stortrollen. Och då finns det ju olika sätt att hämta in information från kunderna. Ett som är ganska populärt idag med tanke på GDPR-lagstiftningar och annat är att kunderna själva registrerar sig och därmed också ger samtycke till olika delar runt det här arrangemanget. Och för att göra den här registreringen så är det den här länken här som fungerar väldigt bra för att göra en online-registrering. Alltså den här länken kan man till exempel be skolan eller barnhagen att skicka hem till föräldrarna i ett massutsändningsmail till exempel, vilket de säkert ofta gör och har system för. Så tillsammans med en text som förklarar att nu är det dags för fotografering, bla bla bla, och då tillsammans med den här länken där de uppmanas då att gå in och registrera sig. När de kommer då bara klickar de på den länken och kommer då in i ett registreringsschema som ser ut på det här sättet. Där det då står
namnet på Varnahagen här uppe, vilket datum det gäller, och sedan fyller de ut här vilken namn och lite uppgifter då för att kunna hålla kontakten vidare. Så om vi bara leker med någonting här, Stensson där, en mail där som kan vara till mig själv kanske lika bra. Fotolundeby.no. Så, telefonnummer 9826 7266, och sen kommer då lite andra val att göra här, att man nog tillåter att påminnelser kommer runt arrangemanget, ifall man vill tillåta marknadsföringsmeddelanden av olika slag, kan man kryssa gärna om man vill. Och sen kommer vi då till deltagarinformation, och här fyller vi då ut vad i det här fallet barnet heter då. Och då kan vi väl säga att det är Linus som ska fotograferas. Och han går på avdelningen småtroll. Och här vill också föräldern att ett syskon ska fotograferas också. Som då är till exempel Ellen på det viset. Och här nere kan också man kryssa ur om de inte vill att fotografen ska kunna använda bilderna till, till marknadsföring och så och, så, och liknande. Så där, då har vi fyllt ut det och trycker på mälla dig upp till fotografering, och då visas det då en sån här sammanställning, och när vi då trycker på sänd informationen så kommer en liten hälsning här. Tack för att du registrerade dig. Och här kommer nu en kod. Och det här är alltså inte samma kod som ingick i den här registreringen, utan det här är en ny personlig kod. Men här kan de fram till att registreringsdatumet stoppar, kan de alltså också gå in och göra om sin registrering, ändra data och så vidare. Och det gör de via den här koden och med samma länk som de hade fått tidigare. Så vi trycker OK på den och går tillbaka till admin-sidan här. Om vi nu uppdaterar den här sidan då, så kommer vi se här att på småtroll så har vi då fått en registrering här på Linus. Och då den här utan har vi grön här, som betyder att det är en giltig registrering. Den röda ringen här betyder att det inte finns några bilder, och det står en liten nolla inuti där också. Vi ser här då att det är en person nu på småtroll som har registrerat sig. Då ska vi se på andra alternativa metoder för registrering. Och om vi tänker oss ett scenario där skolan eller barnhagen inte vill skicka ut sådana här länkar och annat via e-post, så finns det också möjligheter till att göra det här lite mer analog variant så att säga. Och det är att skriva ut lappar helt enkelt som man skickar med barnen hem då. Och där föräldrarna då kan läsa hur de ska gå in för att registrera sig. Det som dock krävs då är att man sätter upp ett antal personer som man antingen om ni vet eller vad ni tror eller vad som blir åtminstone blir tillräckligt, så är det att lägga till personer på grupperna. Jag tryckte alltså på personer, och sen kan ni då plussa på här antal personer och sen lägga till dem. Som jag gjorde här så har jag alltså redan lagt till två stycken personer, eller inte personer utan potentiella kunder om man säger så. Ni ser de här är vita, vilket gör att det inte finns ingen registrering på dem, utan det är bara tomma kundkort så att säga, som då går att fylla med något. Det ni kan göra då är att ni sätter upp de så många som ni tror att ni behöver, och därefter trycker ni på den här knappen skriv ut arrangemangsvarsler, och då kommer vi in i den här dialogen, och trycker vi på utskrift där så får vi alltså en tillgång till en utskrift här som ger den information som föräldrarna behöver. Och de följer då tre stycken steg här. Ett, att de skriver in en
en webbadress. Den här. Och när de kommer in där så får de då tillgång till ett fält där de kan skriva in koden. Och i det här aktuella fallet då så skulle en sån här inregistrering se ut på det här sättet. Att man alltså kommit till den här webbadressen och så skriver de in sin kod i det här fältet och får då, kommer då in i det här registreringsschemat precis som vi såg tidigare när vi gick direkt på registreringslänken. Så det här är bara samma sak fast lite mer manuell variant och kanske inte lika säker. Lappar kan komma bort, lite jobbigare att ta sig in för att göra registreringen och så vidare. Men fullt möjligt. Sen finns det då en ytterligare variant för att få in kontakter och det är ju att importera kontakter. Och då finns det en liten länk här uppe som heter importera kontakter. Så om vi trycker på den så kommer vi då till en dialog där vi kan lasta upp en Excel-fil till exempel. Så jag hämtar en förberedd liten fil här. Ska vi låta diskarna snurra igång här bara. Och då hittar jag här en Excel-lista som är en förberedd importfil. Och den ser ut på det här sättet. Ja, det kanske inte var så lätt att se. Men det är alltså ett antal kolumner med namn på föräldrar, det är e-postadress, mobilnummer, namn på barnet och vilken grupp som barnet går i. Så jag hämtar den filen in i dialogen och får då en möjlighet här att mappa ihop så att säga rätt kolumn mot rätt fält i Photoshop. Så i min lista så har jag ju fullt namn här och då väljer jag det som heter antingen, ja, jag kan lägga det på, hade det varit uppdelat i två kolumner med förnamn och efternamn så hade jag ju delat upp de här. Men nu lägger jag bara hela namnet på det som heter förnamn. Det går helt fint. Jag tar e-post, lägger på e-mail. Jag tar telefonkolumnen och lägger på telefon. Jag tar barnets namn, lägger jag på den som heter namn. Och det som jag i min lista kallar group name lägger jag då på gruppenamn på det sättet. Och så trycker jag på importera. Och vips så har jag då fått in fem personer på småtroll. Och jag har fått in fem personer på stortroll. Och de kommer alltså tillägg till de här vita då som inte är registrerade. De kan vi då om vi vill ta bort. Gå in på den där tomma oregistrerade där så kan jag alltså ta bort den. Det är likadant med den tänker jag. På det viset. Så där. Då har vi fått ett material att utgå ifrån. Och vi har 10 potentiella kunder här. Och då har vi kommit till ett läge att det börjar bli dags att förbereda sig fotografering. Och att skriva ut QR-koder. Som ju är systemet för att hålla ordning på att rätt bilder kommer till rätt kundkonto och så vidare i slutändan. Så det jag kan göra nu det är att jag går till steg 2 här och skriver ut det som heter skriv ut händelsekoder. Och här kan jag då se de olika grupperna. Jag kan ju då välja helt enkelt att skriva ut alla. Jag kan titta vilka som ingår i varje grupp på det här viset. Och det som kommer att ske nu är att jag kommer att få ut QR-kod dels för gruppen, alltså för att fotografera gruppbilden och sen också för varje barn här då. Och jag trycker på utskrift, ska vi ändra till norska där kanske, sådär. Utskrift och ser då här att vi har fått en QR-kod för småtrollen, alltså för den gruppbilden. Vi ser den här lilla symbolen här. Sen kommer då de som ingår i gruppen småtroll. Vi har Eline, ingår i småtroll som sagt. Det är lov att fotografera henne och det är också tillåtet att ta vändebilder. Så här nere under ligger då de olika barnen helt enkelt med sina respektive koder. Så de här kan man då skriva ut.
Tycker man det blir för stort med A4 så kan man ju i sina printerinställningar göra så att det kommer ut i A5-storlek till exempel, två stycken på varje A4. Så att det är sånt som vi kan styra själva. Så de här ska alltså printas och tas med till fotograferingen. Ett alternativ att hantera det här med QR-koder, ifall man inte vill hålla på med en massa papperslappar som kan flyga runt och sådär, så kan man också visa QR-koderna. Och då kan vi tänka oss att ni har med er en laptop eller en iPad eller en liknande. Då kan ni använda den här funktionen där ni då kan ha alla deltagarna som små kort här. Om jag ska fotografera Eline här till exempel, så trycker jag på Eline så får jag upp hennes kod och kan då fotografera av den här koden. För det är det här som är nyckeln i alltihopa, att man fotograferar koden först av allt och därefter fotograferar man barnet, alltså motivet. Och det gör man hur många bilder som helst fram till det är dags för nästa barn, för då fotograferar man alltså nästa kod och efter det barnet. Så det är gången på det hela. Så här kan ni ju då alltså använda att fotografera av en skärm istället för ett papper då. Ni kan också när ni är färdiga med, till exempel om vi är färdiga med Elina här, ska vi alltså markera henne som färdig. Då får vi en liten grön hake på henne där också. Och så kan man ta sig igenom hela gänget på det sättet. Och här har ni ju koden för gruppbilden. Så det här är det alternativa sättet att ta med sig QR-koderna ut på education. Så där, då är vi tillbaka i admin-läget här. Och vi har alltså skrivit ut koderna, vi har importerat kontakter och vi har tittat på registreringsmöjligheterna online med registreringslänk. Och därmed så är vi klara för det här avsnittet och i nästa avsnitt så ska vi då se hur vi hanterar bildmaterialet när vi har varit på fotografering och hur vi laddar upp det och hur vi ser till att kontrollera så att allting hamnar på rätt konton och så vidare. Och vi ska också titta lite grann på butiken där kunderna sen kan gå in och handla. Då ses vi snart igen. Ha det bra. Hej!